Åbo och Helsingfors var huvudarenorna under ishockey-VM 1991. Som snurrar runt och bakåt till Ken Holt. Och där ska skott komma, det tar på en skridsko. Och ner i hörnan och finnarna försöker få ut pucken. Och där då Loben. Och svenskarna försöker. Måste få fram den framför mål. Och målvakten styr ut den. Och där är Lidström. Och det här är ett ganska bra powerplay av Sverige. Men det gäller ju mål också. Och där är det! Den gick han köksvägen. Och så din, va? Och så din, ja. Mycket bra svensk spel. Det är dags att börja nu. Nej, inte alls. Det går inte att skriva manus för mig. Oj. Jättechans Sundin får. Ja! Har ni sett på själva greve fara? Oh! Det var det värsta jag var med om. Det var det som när masken gjorde 4-4 för ett par år sedan. Har du sett? Titta! Det är aldrig kört förrän det är klart, även om man nu kan tycka det. Och här var ett sånt misstag som den finländska spelaren som sköt mitt på Sundin som får den här chansen och kallt drar upp en i nättaket. Det är ju inte klokt, det hände ju VM när det var det. Det här är väl klokt. Jag kan inte tänka mig då klokare än två mål på slutet. Och matchen mot USA blev också en rysare. Vi ligger i underläge på teckningen, så att det gäller för Rundqvist att vända trenden här och vinna teckningen. Gustafsson, Rundqvist, Sundin, Lob, forwards, fyra stycken alltså, och Lidström, Kenholt backar. Och nu gäller det vinna nedsläppet och det gör pucken bak till Kenholt. Kan han skjuta där då? Där kommer, det blir ett halvhjärtat skott. Amerikanerna får pucken ut i zonen och nu kommer det bli mål i det svenska nätet om inte amerikanerna missar totalt. Där jobbar ju Kenholt bra bakom. Så är det fortfarande med tom bur alltså och pucken ut i zonen. Och det är strax bara en minut kvar och det är 4-3 för USA mot Sverige. Och svenska buren är tom och där står som extra målvakt Kenholt och får pucken fram till Sundin. Här kommer Sundin, han har Bengt Åke med sig. Han droppar till Bengt Åke som skjuter där och retur då. Och där, Bengt fick få nytta på det. Ja! Det går igen! Det är Sundin och det är 19-0-3. Ja, han gör bara mål i slutminuten, den är Mats Sundin. Men han får göra dem när han vill, bara pucken går i nät. Och det gör den där och det är 4-4 och det är 57 sekunder kvar. Jag sa ju det, han lirar ju bara sista minuten. Det är fullkomligt fantastiskt, Håkan. Titta på det här nu. Sundin, Bengt-Åke Gustafsson, Bengt-Åke skjuter, Ben Bisbrock lämnar retur. Och så kommer Lobo inte få träff på pucken och så är Sundin där framför och petar den i mål. Och det är 4-4. Efter 19-0-3, det är otroligt. Glada miner också i slutspelsmatchen mot USA, för här var Sverige helt överlägsna. Gustafsson vinner till slut. Ja, du har ju skottläge för Johansson. Nu har vi storskytten Kenholt inne. Och där ska det komma ett mål. Det är mål! Ja. Där ska det komma ett mål! Det kommer ett mål! Här har vi en man till vänster som är fri också, om du har lust med det. Här har du. Det ska vara 2-0! Ja, det är det! Och det är det! Och det är Garpenlöv som gör 2-0! Ja. Oj! Mål. Det är mål! Det är Lidström! Och jag tyckte att den stack rakt upp i luften, men det gjorde den inte. Jag tog den i ribbans underkant. Bra spelat! Där ska Viktor gå ner och öppna sektorn, så att säga, skottsektorn. Bengt Åke försöker tre in på öppet själv. Och det är det! Där är den! Och det är... Det är mycket chans. Och Det är mål. Det är Micke som gör mål. Ja, det var Micke. Jag tyckte det var Garpen. Det var Micke. Det är bra gjort där, Rundqvist. Han skäl pucken. En barnsak för honom. Nu Rundskott. Ja, och mål. Och Rundqvist. Ja. Och där kom det. Och jag bad just att få det. Och jag ber att få tacka för vänlighet. Det var nämligen fart i alla fall. Bakåt, det där är ju skottläge. Och nu då, Lidström. Mål! Kanonskott av unge Lidström. Och Sverige ökar till 7 mål mot 2.
ligan. Där var pucken masken. Framför mål har du Kalle Berglund. Han fick flytta sig. Där då. Ja, det är snyggt. Masken till Bergqvist. Ja. Oerhört vackert i ett sånt mål. Ja, det var. Ja, det blev många sådana i VM. Men låt oss nu lyssna till Mats Sundin hur han sammanfattar sitt VM. Det här gänget som var med då i VM här 91 i Finland var ett av de bästa gängen jag någonsin varit med. Jag vet att det var, vi hade lite tungt och det var lite knackigt i början på turneringen. Vi fick mycket kritik om att det inte skulle vara någon bra sammanhållning. Men det här svärvade oss verkligen samman och det visade sig sen på slut att det här var ju ett kanongäng som Conny och Curry hade fått ihop. Det har gått över förväntan. Jag har fått spela mycket powerplay och även i vissa toppningar, så det har gått över förväntan. Och nu väntar världsmästarna Sovjet i en avgörande match. Kommer du spänna dig eller kommer det bli världens flyt? Jag tror det kommer bli ungefär som de förra matcherna vi har spelat. Så det kommer inte bli någon speciell och större skillnad tror jag. Men det ska bli jäkligt skoj att spela. En vinst betyder ju oerhört mycket. Så det är först och främst en vinst vi satsar på. Så får vi se hur långt det räcker. Bra igen, Bergqvist. Ja! Mål! Jonas Bergqvist gör 1-0. 2:30 in i matchen. Vad härligt! Ja, det är den tredje sovjetiska felpassningen i egen zon som Bergqvist snappar upp. Och vi har ju samlat ihop till det här målet trots att det bara har gått väldigt kort tid. Jag ser inte just nu hur lång tid. 2:30. Och ett mycket fint iskott av Jonas. Och våga på att skjuta. Det tar också på Kasatonov, backens klubba ser ni, och ändra riktning förbi en maktlös Trifilov. Och så är Sundin. Nu har Sundin fart. Mot Fetisov. Ja! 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 Mats Sundin! Så där gör en matchvinnare. Här ser vi igen, han bryter in i banan, lurar Fetisov som går åt fel håll. Skjuter i dragningen och i farten mellan benen på Trifilov. Sjunde målet i VM, Mats Sundin. Quebec Nordiques, 20-åring i sin 29:e landskamp. Vilket mål, titta! Det kan betyda oändligt. Här kommer då klockan att gå. Nära, nära, nära pojkar. Kasatonov! Nu är det klart. Det är klart! Sverige är världsmästare i ishockey! Det är inte klokt. Ja, härligt. Titta! Titta! Njut! Ja, känslan att få vara med i ett lag och få vinna ett VM-guld är ju obeskrivligt tycker jag. Och ju mer tid det går från det här ögonblicket när man vinner känns det som att det blir mer värdefullt för en själv. Testen i matchen. Allt det svenska folket som mötte oss på Sergelstorget var en otrolig chock när vi kom fram i bussen, kommer jag ihåg. Det var många spelare som grät och det var en otroligt känsloladdat ögonblick att få komma ut på Sergelstorget och se folkmassorna som verkligen har varit med och följt laget. Först lite motgångar och sen mot slut och bara framgångar i VM-turneringen. Det är en känsla och ögonblick som man aldrig kommer glömma i hela sitt liv.